N'est-ce pas? Beräkna f av negativ 2 och g av 2. Då f av x är lika med 3 minus x och g av x är x upphöjt till 3 plus 3 upphöjt till 2. Vi börjar först med f av negativ 2. Så vi ska använda den här funktionen. Så är vi 3. Så det är med negativ 2. Och det är ju 5. Okej. Okay. Och sen g av 2. Det är den funktionen vi ska använda. Så är vi 2 upphöjt till 3. Plus 9. 3 upphöjt till 2 är 9. Så har vi 8 plus 9. Det är 17. Så har vi f av minus 2. Minus g av 2. Är 5 minus 17. Är lika med negativ 5.